Full galapremiär nu för Bling Ring, Sofia Coppolas film som handlar om ett tjuvaktigt flickgäng som rånar Hollywood-kändisar. Lite kul att se Emma Watson i en av rollerna. Det är hon som spelar den här gulliga Hermione, trollflickan från Harry Potter-filmerna. Här kan man säga att hon fullständigt pulveriserar sin image som gullig barnskådespelare eftersom hon är ett litet monster i den här filmen. Hon rånar folk, hon drar knark, hon är förskräcklig på alla möjliga vis. Ligger ju ganska nära till hans att tänka sig, oj, det här kanske blir en ny Lindsay Lohan, en riktig trasselfia utav Emma Watson. Men jag tror faktiskt inte det, för jag har träffat henne vid några tillfällen under Harry Potter-filmerna. Och hon känns väldigt stabil, kommer från en fin familj, står säkert med fötterna i den brittiska leran. Dessutom så är hon en väldigt, väldigt bra skådespelare. I had a lot of work to do to try and get into character for Nikki, and a lot of that came through, you know, I watched a lot of The Kardashians, I watched a lot of Paris Hilton, I watched a lot of The Hills, and then really I was just trying to understand her psychology more than anything, because it'd be very easy for Nikki to feel like a parody, or kind of not real, and somehow I had to understand and empathize with her. And that was really my biggest challenge, second to getting the accent down. It's quite a specific dialect, so that took a bit of time. But so just really thinking about, you know, what her parenting might have been like, what she might have brought up believing, and really just also thinking about LA as an environment and, you know, what that would have, how that would have impacted her. So did a lot of research into that.